Första uppgiften här så ska vi ta och fixa till en rät linje som går genom punkterna 0, 2 och 4 och 0. Och då börjar vi med att markera punkterna, tänkte jag. Noll och två har vi alltså där. Och 4 och 0 har vi där. Så gör vi väl helt enkelt en rät linje genom där. Blir den lite sned. Så ungefär. Och då har vi ritat linjen. Så det var klart där. Ange linjens ekvation. Och då gäller det att hålla koll på hur ser linjens ekvation ut. Och då har vi y lika med kx plus m. Vi ska ta reda på k och m. Och m är ju vart den skär igenom y-axeln. Så den är 2, den kan vi säga direkt. K, det får vi till genom att fixa till en liten triangel, till exempel den här. Och för det första så vet vi att K-värdet är negativt eftersom att alla som lutar åt det hållet är minus och ditåt är plus. Så K-värdet är negativt. Och då har vi alltså att höjden på den där triangeln är 1, bredden, nej, 2. Bredden är 4. Så k-värdet är alltså minus höjden 2 delat i bredden 4. Så den är minus 0,5. Alltså kan vi skriva svaret att ekvationen för linjen är y lika med minus 0,5 x plus